När fotomodellen och skådespelaren Carmen Electra träffade Prince gick hon under sitt riktiga namn Tara Lee Patrick. Det var Prince som hjälpte henne med karriären och kom på artistnamnet Carmen Electra. Nu uttrycker hon sin sorg efter ex-pojkvännens bortgång. På Instagram lägger hon upp flera bilder och till en av dem skriver hon: "Jag älskar dig Prince och jag hoppas du har det bra och fridfullt nu."